Vi befinner oss på utanför Örebro, Viby Beef. Stämmer det? Mm, det stämmer bra. Och vi är hälsa på hos dig för att du har köpt den första. Jag får läsa innantill här. Manitou MLAT 533 145 V plus Elite. Det stämmer. Det stämmer. Och vad var det som fick dig att fastna för den här maskintypen? Vi hade haft en Manitou förut, en vanlig teleskoplastare, och tyckte att det fungerar bra. Sen så började man titta runt lite. Vi ville ersätta två maskiner med en. Vad var den andra maskinen ni hade? Det var en vanlig teleskoplastare 932, tror jag den hette. Ja. Så att den sköt ut 9 meter. Det var ju betydligt längre än den här. Men sen hade vi en L50 också, en Volvo L50. Och ville väl ersätta de två maskinerna med en. Och då började vi leta efter de här en midi-styrd teleskoplastare. Lite grann en korsning mellan en lastmaskin och en teleskoplastare. Det var det ni hade behov av. Ja, precis. Vi tittar på det. Vi tittar lite på andra märken, men sen fastnar för Manitou. Vi tror att kvaliteten är bra på de här. Så att... Om man jämför den med lastmaskinen du hade, vad är det för fördelar med en sån här istället? Det är ju framförallt räckvidden. L50 tyckte man aldrig man nådde upp eller dit man skulle. Det är lite olika praktiska moment. Det blev för kort. Ja, precis. Balhantering. Och vi staplar ju, när vi staplar in halm här, så staplar vi in 5 balar på höjden. Och då behöver man ju ha lite räckvidd. Vad var smidigare med den här, så att den istället för en teleskopare? Ja, det är väl att du sitter på mitten. Teleskoplastaren sitter ju väldigt lågt, och sen på ena sidan. Man tappar väldigt mycket sikt, tycker jag i alla fall. Kanske att nämna det också, vad det är för verksamhet ni har. Vi ser kor i bakgrunden här. Det är det som är huvudsysslan. Ja, vi har 100 dikor då. Det är väl det. Och sen har vi väl 150 hektar växtodling. Som... Vad är det för arbetsmoment du gör i den här maskinen då, dagligen så här? Vi fodrar med den här maskinen och lyfter i halm i en halmströare. Och sen fodrar vi lite pellets oftast med den också. Ja, och det, de äter för fullt här i bakgrunden. Ja, precis. Ja. Om vi tittar lite på den, vad är det för redskap du har på? Är det ett favoritredskap? Ja, det här är favoritredskapet. Den heter Tank, och det är ju ett redskap som klyver balen, rundbalarna, ensilagebalarna. Och sen håller den fast plasten och nätet, så man får det med sig sen tillbaka. Spar enormt med arbete, gör den. Och även då som gripklo, att du kan lyfta lite balar och flytta balar. Och när du håller på att byta redskap, då finns det en funktion här som jag vet att du uppskattar mycket. Ja, precis. Det är ju en knapp där som man släpper hydraultrycket i maskin. Trycker man där, ja, inget krångel, men koppla slangar sen. Nej, precis. Ja, hytten och så, det tillbringar onekligen en tid av varje dag. Du trivs? Ja, den funkar bra. Jättebra. När det är lite längre transporter och så här på ägorna, vad är marschhastigheten på den här maskinen? Ja, den är 40 km i timmen då. Så den, man tar ju sig fram rätt så snabbt. Och det finns även en, var det ekofunktion det du nämnde att man kunde trycka i? Ja, precis. Då sänker den varvtalet på transport, så spar man ju både, ja, motorvarv och spar väl lite bränsle på det. Mm. Det blir behagligare att köra på vägen. Och stabilt och bra att köra med last, med lastarmsdämpningen. Ja, precis. Den kan man ju välja då om man ska aktivera eller om man ska ha den. Den är aktiverad för det allra mesta, misstänker jag. Ja, ja, den är jämnt, ja. Med oss en representant här också från företaget som levererat den här maskinen. Lasse Lantz från Scantruck. Hallå, hallå. Hej, hej. En sån här MLA, varför tror du att det är en bra lösning för svenska lantbrukare? Alla Manitou är en bra lösning för de allra flesta, men det här, lantbrukaren är ju av tradition ofta en stor anhängare av midjestyrt. Och här får han ju då den bästa av två världar. Du får dels teleskoparmen och du får midjestyrningen. Då. Ja, vad finns det fler för användningsområden eller segment tror du som... Där passar med en sån här? I princip allt där du behöver bra lyftkapacitet och bra räckvidd. Det finns många, många ställen som behöver det. Om vi tittar lite närmare på den här med alla finesser och sånt där, vad finns det värt att känna till då?
Det här är ju en Elite då, så den är utrustad med i princip allt man behöver ha. Allt ifrån bomfjädring och hitchkrok och you name it. Och just den här modellen har även någonting som Manitou kallar för Intelligent Hydraulic, intelligent hydraulik, där du har tre olika funktioner. Dels så är det någonting som kallas för Quick Lift, och det innebär då att den lyfter så att säga bommen rakt upp och följer en vägg. Så när du bara drar i spaken och lyfter så kör den även ut bommen samtidigt. Och när du sänker så drar den in. Och sen har du nummer två, då har du någonting som kallas för return to load. Så när du har tippat och sänker ner bommen så är skopan tillbaka i utgångsläget, så du kan ta ett nytt tag. Och sen det tredje och sista så är det bucket shaker. Så när du har tippat ur så skakar den ur, så det tömmer skopan ordentligt. Tack så mycket. Tack så mycket.